Hej! Välkommen tillbaka till din dagliga språkträning. I den här videon säger du 100 svenska meningar som du behöver varje dag. Dessa meningar är perfekta för nybörjare. Jag säger en mening och du upprepar. Jag säger varje mening 2 gånger. Sätt på undertexterna för att förstå allt bättre. Är du redo? Hej, jag heter Erik. Hej, jag heter Erik. Jag kommer ursprungligen från Spanien. Jag kommer ursprungligen från Spanien. Jag bor nu i Sverige. Jag bor nu i Sverige. Jag lär mig svenska varje dag. Jag lär mig svenska varje dag. Jag lyssnar gärna på musik. Jag lyssnar gärna på musik. Jag jobbar från måndag till fredag. Jag jobbar från måndag till fredag. Jag förstår svenska. Jag förstår svenska. Min familj bor i Barcelona. Min familj bor i Barcelona. Min familj bor i centrum. Min familj bor i centrum. Jag växte upp i Barcelona. Jag växte upp i Barcelona. Jag har en bror och en syster. Jag har en bror och en syster. Min bror är yngre och min syster är äldre. Min bror är yngre och min syster är äldre. Min bror är 40 år gammal. Min bror är 40 år gammal. Min bror jobbar med marknadsföring. Min bror jobbar med marknadsföring. Min pappa är bonde. Min pappa är bonde. Min pappa arbetar varje dag. Min pappa arbetar varje dag. Mina föräldrar är separerade. Mina föräldrar är separerade. Min mamma jobbar i en mataffär. Min mamma jobbar i en mataffär. Min mamma är lycklig. Min mamma är lycklig. Min mormor är tyvärr död. Min mormor är tyvärr död. Min morfar går till torget varje dag. Min morfar går till torget varje dag. Jag har bott i Sverige i 5 år. Jag har bott i Sverige i 5 år. Jag har många mål i livet. Jag har många mål i livet. Jag tycker om att resa. Jag tycker om att resa. Nästa år vill jag resa jorden runt. Nästa år vill jag resa jorden runt. Jag vill resa till Peru, Amerika och Australien.
Jag vill resa till Peru, Amerika och Australien. Jag sparar pengar varje dag. Jag sparar pengar varje dag. Jag spelar gärna gitarr. Jag spelar gärna gitarr. På helgen träffar jag mina vänner. På helgen träffar jag mina vänner. Jag bor i en liten lägenhet. Jag bor i en liten lägenhet. Min flickvän bor i en stor lägenhet. Min flickvän bor i en stor lägenhet. Min lägenhet är billig. Min lägenhet är billig. Vi är ett lyckligt par. Vi är ett lyckligt par. Vi har varit gifta i 2 år. Vi har varit gifta i 2 år. Min flickvän är gravid. Min flickvän är gravid. Jag ska bli pappa. Jag ska bli pappa. Jag har många vänner i Stockholm. Jag har många vänner i Stockholm. Jag tittar gärna på skräckfilmer. Jag tittar gärna på skräckfilmer. Jag gillar inte brädspel. Jag gillar inte brädspel. Varje onsdag spelar jag basket. Varje onsdag spelar jag basket. Varje söndag går jag i kyrkan. Varje söndag går jag i kyrkan. En gång om året åker jag skidor. En gång om året åker jag skidor. Jag vattnar mina växter varje dag. Jag vattnar mina växter varje dag. Jag har många vänner i Stockholm. Jag spenderar gärna tid med mina vänner. Jag spenderar gärna tid med mina vänner. Ibland går jag och festar. Ibland går jag och festar. Men helst är jag hemma. Men helst är jag hemma. Mitt jobb är ibland stressigt. Mitt jobb är ibland stressigt. Ibland är jag trött. Ibland är jag trött. Men jag gillar mitt jobb. Men jag gillar mitt jobb. Jag arbetar gärna med människor. Jag arbetar gärna med människor. Mina elever är smarta. Mina elever är smarta. Jag går upp klockan 6 varje dag. Jag går upp klockan 6 varje dag. Jag äter frukost varje morgon. Jag äter frukost varje morgon.
På morgonen äter jag bröd och dricker kaffe. På morgonen äter jag bröd och dricker kaffe. Min kropp är frisk. Min kropp är frisk. Jag röker inte cigaretter. Jag röker inte cigaretter. Jag dricker lite alkohol. Jag dricker lite alkohol. Jag äter mycket frukt och grönsaker. Jag äter mycket frukt och grönsaker. Jag skriver 5 svenska meningar varje dag. Jag skriver 5 svenska meningar varje dag. Då känner jag mig piggare. Då känner jag mig piggare. På kvällen går jag och lägger mig. På kvällen går jag och lägger mig. Min säng är mysig. Min säng är mysig. Jag älskar att sova. Jag älskar att sova. På natten har jag många drömmar. På natten har jag många drömmar. Idag är det kallt. Idag är det kallt. Idag är himlen grå. Idag är himlen grå. Vädret är växlande idag. Vädret är växlande idag. Jag öppnar fönstret. Jag öppnar fönstret. Igår sken solen. Igår sken solen. Imorgon kommer det att regna. Imorgon kommer det att regna. Jag är hungrig. Jag är hungrig. Jag tittar på min mobil. Jag tittar på min mobil. Jag tänker på min familj. Jag tänker på min familj. Jag saknar min familj. Jag saknar min familj. Jag lyssnar på musik i bakgrunden. Jag lyssnar på musik i bakgrunden. Musiken gör mig lugn. Musiken gör mig lugn. Ibland är jag fundersam. Ibland är jag fundersam. Ibland är jag mycket motiverad. Ibland är jag mycket motiverad. Jag är på gott humör idag. Jag är på gott humör idag. Igår var jag ledsen. Igår var jag ledsen. Jag hade en fin barndom. Jag hade en fin barndom. Jag älskar att cykla. Jag älskar att cykla. Jag går gärna till stan för att shoppa.
Jag går gärna till stan för att shoppa. Jag gillar inte när staden är full. Jag gillar inte när staden är full. Jag pratar svenska varje dag i stan. Jag pratar svenska varje dag i stan. Jag går på en språkkurs. Jag går på en språkkurs. Jag dricker gärna te på morgonen. Jag dricker gärna te på morgonen. Jag åker ofta tunnelbana. Jag åker ofta tunnelbana. Ibland kommer jag för sent. Ibland kommer jag för sent. Jag väntar vid hållplatsen. Jag väntar vid hållplatsen. Jag köper gärna färskt bröd. Jag köper gärna färskt bröd. Jag ringer till en vän. Jag ringer till en vän. Jag skriver ett kort meddelande. Jag skriver ett kort meddelande. Jag förstår inte allt direkt. Jag förstår inte allt direkt. Jag frågar en gång till. Jag frågar en gång till. Jag antecknar. Jag antecknar. Jag planerar nästa dag. Jag planerar nästa dag. Jättebra jobbat och tack för att du pratade med till slutet. Du har idag övat många viktiga svenska meningar. Du talade aktivt, så blir du säkrare varje dag. Om videon har hjälpt dig, ge gärna en tumme upp. Skriv en kommentar och berätta vilka meningar som var lätta eller svåra. Prenumerera på kanalen så kan vi fortsätta öva svenska tillsammans. Vi ses i nästa video. Håll ut!